Hej alla söta, välkomna till avsnitt 94 av Stellan-vloggen. Ja! Idag är det söndag den 16 november 2014. Tänkte svara på några kommentarer från bloggen. Först har vi en kommentar från Maria som säger så här. Hej Stellan. Hej Maria. Här har du några frågor. Kram, kram på dig. Favoritmat. Oj, svårt. Jag har ingen favoritmat. För mig är mat väldigt komplicerat. Det är ett komplicerat förhållande. Och det är svårt att få människor att förstå det om man inte har haft problem med kanske övervikt eller ätstörningar eller liknande. Men för mig är mat något av ett nödvändigt ont faktiskt. Och jag kan förstå att det kan låta konstigt för att vissa människor tycker att mat är bara njutbart. Inte alls problematiskt. Men ni som har följt mig ända sedan min gastric bypass-blogg vet att jag var väldigt överviktig och mat var ett problem för mig. Så att å ena sidan så är man beroende av mat för att överleva. Men å andra sidan så var mat det som höll på att ta koll på mig. Vissa av er förstår säkert vad jag menar och andra kanske inte riktigt förstår, men ja, så är det. Ska vi se, favoritpiercing? Oj, jag har nog ingen favoritpiercing. Väldigt svårt. Snyggaste piercingen tycker jag nog är en circular barbell i septum, alltså en sån tjurring. Men favoritpiercing vet jag inte. Osäker. Sen, vill du ha fler piercingar i så fall vart? Jag ska nog skaffa en sån igen. Jag har ju ett hål där, men jag ska åtgärda det. Och sen nästa år ska jag väl fixa en ring i näsan. Men annars så har jag inga planer. Jag kan fråga dig, vad har du för favoritmat, Maria? Har du någon favoritpiercing? Och funderar du på att skaffa någon? Kan vara min fråga till dig. Så, sen har vi en kommentar från Jasmin. Som säger så här. Hej finaste Stellan. Hej finaste Jasmin. Tack för ditt svar hjärta. Nej men no. Tack för din fråga. Jag hade undrat ganska länge men hade aldrig tagit mig tid att fråga. Haha hjärta. Nu minns jag inte ens vad frågan var. Hoppas du blir bättre och att depressionen blir lättare. Och så småningom bättre. Det vet jag att den blir. Puss och kram. Puss och kram finaste Stellan, puss och kram finaste Jasmin. Och faktiskt den här veckan så känns det lite bättre. Det gör det faktiskt. Jag tror att mycket av ångesten hade att göra med att jag låg efter med rättning av prov. Men jag tog en dag till att faktiskt få undan mycket av det som kändes som att jag låg efter. Men sen under veckan också så blev jag väl varse att jag låg egentligen inte efter. Det var egentligen så att det är ett naturligt tillstånd på hösten att man har mycket att rätta. Och det finns ingen tid till att göra det. Så att mycket av ångesten var ju liksom centrerat kring jobb och så. I alla fall så är det jag vill intala mig själv. Så, sen har vi en kommentar från Emily som säger så här. Hej underbara och fina Stellan. Hej underbara fina Emily. Wow! En fråga, vad är ditt drömyrke? Oj, vad lyhört det här. Jag har alltid velat bli radiopratare. Det är ett drömyrke. Fast inte vilken radiopratare som helst. Utan jag hade velat haft ett eget underhållningsprogram. Men jag hade även velat vara ett ståuppkomiker faktiskt. Känns som ett drömyrke. Så det är två stycken drömyrken faktiskt. Alltså det är konstigt. Jag har aldrig tänkt tanken att jag ska faktiskt slå slag i saken och testa på mina drömyrken. Jo, det är radiopratar-grejen, men det var ett ganska halvhjärtat försök för länge sedan. Jag vet inte, jag tror jag är lite rädd för att misslyckas. Så jag har valt en ganska säker väg. Men vem vet, kanske när jag är 55-60 så kommer jag på att nej, men nu ska jag testa det här. Det som jag har drömt om så länge. Det är aldrig för sent liksom. Så är det. Vad är ditt drömyrke, Emily? Vad är ditt drömyrke? Sen har vi en kommentar från Pinisen! Vår favorit! Oh, titta på min nya tröja. Det är en tjock enhörning som åker på en jetpack som har regnbågseld. Tjusig va? Den tröjan tycker jag är jättefin.
Okej, okay, Binisen säger halloj. Halloj på dig. Skäms nog inte över någon film som jag gillar. Ja, det var ju frågan förra veckan. Skäms nog inte över någon film som jag gillar. Min favoritfilm genom tiderna är dock Beetlejuice. Jag älskar den. Oh, det är en sån film som jag nästan är snudd på att jag skulle kunna se och säga alla replikerna under filmens gång. Jag har några sådana filmer. Ghostbusters 1, Monty Python and the Search for the Holy Grail, Beetlejuice möjligtvis. Ska vi se, är det någon mer? I huvudet på John Malkovich, alltså Being John Malkovich. Såna. Ja. Jag antar att du har sett Beetlejuice många gånger. Hur många gånger skulle du uppskatta att du har sett filmen Beetlejuice? Det är min fråga till dig, Binisen. Ska vi se. Sen finns det massor av filmer som folk tycker att jag borde se. Eller borde tycka om, som till exempel Dirty Dancing, som jag inte ens sett. Star Wars med flera. Ja. Vissa människor blir jätteupprörda om man säger att man inte har sett Star Wars. Jag har sett dem, men jag kan liksom... Det finns väl ingen film som är konstig att man inte har sett. Hoppas annars att allt går bra för dig. Tänk på dig massor, hjärta. Pussar och kramar, massor. Wow! Puss och kram på dig, du är så söt och snäll. Ja, jag hade den här diskussionen med en vän nyligen. Ja, Mattias, han hade träffat några av er. Och han nämnde Kubrick, och det är ett jättebra exempel på sådana filmer som man ska tycka om. Men som man kanske tycker är, de har väl inte alltid åldrats så jättebra. Tittar man på 2001, ett rymdäventyr, så kan man väl kanske vara av åsikten att den är tråkig och pretentiös. Kanske. Men den känns som att den bjuder in till att säga, åh, det är ett mästerverk. För att den är lite konstig. Så, nu har vi en kommentar från Jonathan Andreasson. Hej Zeta Stellan, jag älskar dina videos. Du är cool som fasiken puss. Nej men, no, vad snäll du är. Tack för den snälla kommentaren. Och till sist har vi en kommentar från Max. Som säger så här. Gullig, gullig, gullig. Hej, jag är ny följare här och älskar dina videos. Ha det bra, puss. Nej men no, välkomna alla nya följare. Ni är söta, fina, underbara, vackra och helt fantastiska. Och fortsätt besök min blogg och skriv kommentarer om ni har någonting, om ni har frågor eller så. Det om det. Där ser ni min spelfilm, musik och boksamling. Tack för att ni tittar. Ni är söta, fina, underbara och allt det där. Hejdå! Floby!